Brukar man ta upp färgade fiskar? Brukar man ta upp färgade? Färgade fiskar, brukar man ta upp sådana? Jag tror han ger sig snart. Jag tror den börjar ge sig. Var en hane eller? Vi ser. En hona, det är inget fel på den här. Ja, men då tar du. Du vet, jag är regnbågsfiskare, det är man ju inte jätte så aktiv på. Fint. Ska de här rosa maskerna? Ja, du vet, jag hörde när du sa det innan du fick på din första. Jag bara... Äntligen hör jag vad de säger, de har för någon flugor. Jaha, nej, det är inte värst att skrika egentligen. Nej. Nej, ja, den där så vet du hur många gånger högt. Ja, fan. Jaha, ja. Där verkar, när jag fick första där så verkar som drog igång någonting för det vakade en massa runt om där. Ja, det var ju kul att man fick lite spöböj i alla fall. Ja, jag gläder. Tackar, tackar. Ja, vad fina den har gjort i oss. Yes, jaha. Men det är ju din förtjänst på ett sätt. Rosa masken.